samma fråga till dig Vincent. Vad minns du av detta? Jag minns ingenting av detta. Åklagaren. Mm. Den där mannen som syns i bakgrunden, är det någon som du känner igen? Jag vet inte faktiskt. Mm. Men det var du? Jag tror inte det. Det kan vara jag, för jag har varit påverkad. Mm. Kommer du ihåg, vad gjorde du runt den här tiden? Jag minns inte. Men kan du berätta, för stämmer det att du var på något behandlingshem och att du avvik därifrån? Ja, det stämmer. Mm. När var det då? Jag kommer inte ihåg riktigt. Mm. Vad gjorde du när du hade avvikit sen då från behandlingshemmet? Jag kommer inte ihåg. Knarka. Knarka? Ja. Ja, okej. Okay. Vilka umgicks du med? Ja, lite alla möjliga människor. Mm. Johanna, hur länge har du känt henne? Strax över 1,5 år. Okej, okay. När blev ni tillsammans då, du och Johanna? Typ direkt. Typ direkt, okej. Okay. Så ni har varit ett par 1,5 år då? Ja. Ja, okej. Okay. Och sen fanns det ju bilder också från Nordstan. Det kanske har mindre betydelse, men är det du på de bilderna? Det vet jag inte. Okej, okay. Ja. Ja, men då stannar jag där. Och kvar på sommar? Nej, tack. Och kvar till alkohol? Nej, tack. Nej, tack. Då när vi har sovit, Vincent.